och välkommen till Syntax Error i P3. Nytt på musikfronten är bland annat att SID-samlingen HVSC är uppdaterad sedan ett tag tillbaka. Du hittar den på www.hvsc.c64.org. www.hvsc.c64.org. I den finner du bland annat Trash, som du precis hörde. Sidan är gjord av Jeroen Kimmel och önskad av Jonas. Introt från Oggy and the Cockroaches, eller Oggy och kacklackorna som det blir på svenska, här i Syntax i P3. Serien går på morgnarna 6:50 i kanal 5, eller femman som det numera vill bli kallade. Tre elaka kackelackor busar med två stackars katter som ger igen så gott de kan i en serie du bara inte får missa. Det är nog bara Markoolios Dr. Mugg som slår den för tillfället. Bajshumor av lägsta nivå som du ser på TV4 på lördagsmorgonen. Riktigt sjukt och bra. Man undrar hur serien passerat censuren ibland. Overmind End av Lukas Sykovic, tagen från Atari XL och XE-arkivet Asma. Asma står för Atari SAP Music Archive och är inspirerat av HVSC. Majoriteten av Atari-kompositörerna är polacker, delvis för att arkivet troligtvis är östeuropeiskt, men Syntax misstänker även att en lastbil fylld med Atari-datorer kanske blev kapad vid den tyska gränsen under 80-talet. Arkivet innehåller nästan 1400 låtar för tillfället. Du hittar det på sidan asma.dspaudio.com. asma.dspaudio.com.
Du lyssnar på Syntax Hour i Funk i Petre och hörde Insel av Uwe Brunensky och sen Roxette av Stanley alias Stanislav Skviot. Förmodligen hörde du också att det var en cover på Roxettes Listen to Your Heart. Båda hämtade från Asma, Atari SAP Music Archive. Så var det då äntligen dags för ett nytt filformat i Syntax Hour. Det är dags att damma av sitt Sega Master System om man nu hör det. Annars är det bara att lyssna på Syntax. Anledningen till att jag inte spelat något från konsolen ännu är delvis för att jag inte har något Sega Master System, eller SMS som det brukar förkortas, men delvis också för att det inte var så länge sedan filerna kom upp på konsolen och ut på nätet. I höstas uppfann en kille vid namn Dave ett nytt filformat som han kallade för VGM, en förkortning för Video Game Music. Denna fil kan spara musik från flera olika format, däribland Master System, Mega Drive och japanska Mark 3. Stöter du på dem heter det oftast istället VGZ då det är sippade. Låten som kommer nu är vidare omdiskuterad eftersom den låter ruggigt likt Håkan Hellströms Känn ingen sorg för mig Göteborg. Döm själva. Känn ingen sorg för mig Göteborg eller Bridge Zone från Sonic the Hedgehog på Master System av Yuzo Koshiro gjord 1991. Visst är en liten del slående likt om man lyssnar noga. Och eftersom denna låt gjordes nästan 10 år innan Håkan Hellströms så får vi nog lägga all skuld på göteborgaren. Jag undrar om det inte står ett gammalt Sega i någon av hans garderober.
Boss Dungeon av Bo från ett av alla största spelen till SMS, Phantasy Star. Det var allt från Sega's Master System vi hänger med ikväll, men nästa vecka hör ni bland annat Wonderboy från samma konsol. Nu en klassiker från en annan 8-bits konsol. Rush and Attack av en okänd kompositör till NES. För ett tag sedan släppte det oberoende skivbolaget Hypersound en skiva med titeln Space. Bakom den står som vanligt den bakomsträvande Humphrey Robertson, fast här under pseudonymen Based on Bass. Man måste dock beundra denna man då han alltid går sin egen väg och i stort sett bara släpper helig laserdisco på sitt bolag. Med undantag för sin flickväns skivor som det räcker med att titta på för att man ska veta att det är något i hästväg. Tyvärr verkar både hans frisyr och klädsel också ha stannat runt 1985. På albumet återfinns låten Rofus Theme som här kommer sist i Peters Syntax Era. Hej då! We'll be right back.
We'll be right back.